grann och i diesel också faktiskt, lite grann i högsätet. Ja, precis. Men det här är då det värsta hittills jag har. Nu kommer alla fram 4 och 5. Du är fullständigt i bil aktivitet här ute, ja. Jag har ingenting annat än korta andra gått till den här. Bara till orkanen. Det gick det annars? Ja, lite småmiss. Annars är jag nöjd. Säger jag den här säcken att ni är typ... Vilket jävla väder. När man springer så på is, så är det sluttningarna. Det lilla lagret som låg uppe på som har fäste, nu är det bara jord. Och jorden, ja, den flyter ju bort. Så man springer halkar hela jävla tiden. Jag tror inte skulle komma upp till en kontroll. Helt sjukt alltså. Men, ja, det är väl skapligt ändå. Jag tror inte jag tappar. Ja, det var bort ju bara. Sen så blev det lite mer bort och sen så tänkte jag, det har gått så jävla dåligt då. Sen ska jag ta och springa på, halka på en gren. Går det bra eller? Ja, jag har just precis tappat pinnen. Aj fan. Vilket jävla energi. Sen så slutet var det svårt, fick jag gegga på kartan hela tiden. Jo, men det är faktiskt det är något av det roligaste vi har gjort. Helvete! Då kan man, vet man inte vad som händer. Kan man, antingen går det skitbra eller så går det till skogen. Förbannade helvete! Det var otroligt vad kladdigt det var. Har det gått bra ändå eller? Nej, men jag fastnade här borta i bäckravinen. Det fanns ingen möjlighet att komma fram. Och så tappade jag kartan. Fick jag upp i kladdet en gång till. Den låg i backen på andra sidan när jag... Här nere. Fastnade du där? Och det gick inte. Ja, där nere det var... I den här bäckravinen. Det var så halt så... Ja. Och så tappade jag kartan upp i backen och fick jag springa tillbaka. Jag tappade kartan ovanför att det ligger där borta. Hejsan! Det var inte klokt va? Annars har jag gått... Det var bra, men jag har inte gått att ta sig för. Gammal konstomt. Jag hade ingen möjlighet att hålla fäste. Och det var inte bara jag utan... Nästan alla som var där tappade ju massa. Nu väntar medalj ikväll. Ja, det behöver man ha mycket medalj. Får du duscha lite? Ja.